nummer 7 kan man gå fram till. På bana 1, Adam Eklund Danderyd. Bana 2, Jonas Pettersson Turberg. Bana 3, Marius Pavlicki, Kasserslund. Bana 4, Carl Broberg Neptun. Bana 5, Wilhelm Musikans Täby. Bana 6, Dag-Ole Wig Väsby. Bana 7, Andreas Karlsson Väsby. Och bana 8, Simon Denetinski Kasserslund. Emil Bengtsson, snabbaste öppningen hittills i denna gren, 33.02. Ser ut att ha ett väldigt fint bröstsim också. Emil som är använd på 1.25.12. Här ska vi med Roger kunna få första tiden under 1.20. Mycket finsidning av Emil Bengtsson från Järfälla. Kommer göra en strålande tid. 1.12.15 skriver vi in som segertid i detta. 1.12.15 Emil Bengtsson Järfälla. Även Oskar Johansson går under 1.20-strecket. Redovisar lite snabbt en diskvalifikation ifrån det 5:e heatet. Ifrån heat nummer 5, bana nummer 8, felaktig start.